Dags att svara på en tittarfråga. Hej Robin, jag har alltid velat jobba på TV. Hur är det? Hälsningar Löken. Hej Löken, alltså att jobba på TV, det är precis som vilken annan arbetsplats som helst. Man har med sig matlåda, man står och pratar vid kaffeautomaten. Inga konstigheter. Så ungefär ett halvår har jag kört det nu, och framförallt har jag hört att det ska vara bra för min prostata. Och sen är det mycket bekväm också, så att jag kan rekommendera det verkligen. Det låter schysst. Tjena grabbar. Tjena Ivan! Hej, hur går det på lokalnyheterna? Ja, nej, det är bra. Vad pratar ni om? Nej, inget särskilt. Så att... Robin berättade att han sitter när han kissar. Är det så? Du är sittkissare alltså? Alltså, gör ingen grej av det här nu, är du snäll. Ja, men Ivan, lova mig det. Okej. God kväll. Vi börjar med avslöjandet att programledaren Robin Paulsson är en sittkissare. Detta enligt säkra källor i programledarens egna närhet. Robin var före mig på toaletten och han var där väldigt kort, så det var uppenbart att det var fråga om det lilla ärendet. Och när jag kom in så, dels så var sittringen nerfälld och dels så var den alldeles varm. Så det var uppenbart att han hade suttit ner och kissat. Som vissa killar gör. Ingen fel i det. Jag brukar stå, som vuxna män gör. Med oss i studion har vi nu urolog Fredrik Nilsson. Doktor Nilsson, finns det medicinska belägg för att män bör sitta ner och kissa? Det finns studier som tyder på det, ja. Mm. Men är det fortfarande töntigt när Robin Paulsson gör det? Ja, absolut. Nu över till vädret. Helgen blir varm, men inte lika varm som toasitsen efter att Robin Paulsson kissat. Tack för oss och god kväll.